Ja, det är ju utan att längre in då i så fall, om vi släpper ut den. Ja, det är också, jag tänkte också.
så du skulle vara ganska bra. Ja, just det. En, ja, exakt, exakt. Som jag är för bra. Ja. En, en, två, och tre. Ja. Mm. Du, du blir sagt, ja. Så är det klart. Exakt. Ja, det är det. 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 Ja, det är det.
skummelt å se med sekkene med. Kuvar till fyra. Skiter vi i. Ja. Det är så. Så är det. Snur. Ja, jag fick dubbel fem om jag kommit in med, vad heter det, med puckarna. Så fick jag dubbel fem om skulle vi